Min äldste son Sigge var med någon gång och ritade porträtt av honom. Han ritade en gång en bild på Palme i kungakrona. Och just den dagen när Sigge var med och ritade honom där, så hade Palme dagen innan varit på någon mottagning på slottet. Han var så sur över det. Han sa, medeltida institutioner, där går de och slår i golvet med sina käppar och de har sina pälsar och så. Och då visade den där teckningen av Palme i krona för honom och sa, då gillar du inte den här bilden då? Och då brast han ut i hysteriskt skratt när han såg bilden på sig själv i krona med stor näsa. Och så sa han, snoken har han fått till rätt i alla fall. Och så skrev han under den. Det är en teckning som jag fortfarande har på min vägg. Palme ritad av min son i kungakrona med stor sned näsa, undertecknad av honom själv. Det är ett minne för livet. I min generation så var ju Palme monumentet i svensk politik. Han hade ju dominerat svensk politik i decennier. Att sitta i rummet bredvid honom, träffa honom varje dag, vara med och formulera hans tankar och tal. Han var ju en enormt skicklig talare. Det var ju fantastiskt spännande, det var en höjdpunkt i mitt liv naturligtvis. Han var ju intresserad av politikens innehåll och att beskriva innehållet, hålla tal, skriva artiklar, driva politik för förändringens skull. Men att administrera organisationen och vara chef i den meningen, det var han inte särskilt bra på. Han var inte så intresserad av det. Så han var beroende av att ha några medarbetare som funkade som ordningsmän kan man säga. Tage G. Pettersson, Ingvar Carlsson och en del andra som höll koll på oss ungdomar runt omkring. Tyckte du att det funkade bra då? Ja, för det mesta gjorde det bra. Men ibland skulle han gripa in själv och då rotade han ofta till. Då liksom. Han var inte världens bästa administrativa chef. Hur var han som talare då? Han var en gudabenådad talare. Därför att det här var ju en annan tid. Det var före de sociala medierna. Talarna hade ofta längre tid på sig. Man kunde brodera. Och han höll ju klassiska tal, inte den klassiska retoriken. Och växlade i rytm. Han talade i synkoper för att tala jazzspråk. Han hade ett enormt stort ordförråd. Så det var fantastiskt spännande att skriva tal till honom. Det var ju så att talen skulle ofta handla om något speciellt. Och då diskuterade vi det först. Det var huvudbudskap och om det var något särskilt underlag, statistik och siffror som skulle plockas fram. Och sen skrev talskrivaren, ibland jag och någon annan, ett utkast. Och sen diskuterade vi det tillsammans. Och sen bollade vi det fram och tillbaka flera gånger. Och han vred och ciselerade, som han själv kallade, formuleringarna tills det blev precis som han ville. Men sen när han gick upp i talarstolen så var det inte alls säkert att han höll tal, utan han kunde kasta pappret åt sidan och tala ur hjärtat i alla fall. Det visste man aldrig i förväg. Ja, för i valrörelsen 1985 i Folkets hus i Ridebruk i Halland så höll inte Palme talet, utan han slängde iväg det precis som du just nämnde. Vad var det som hände där? Ja, det där var ett Folkets hus som firade ett jubileum. Så han slängde manus och så började han tala fritt och hjärtat just om folkbildning, om skolans betydelse. Det var ett fantastiskt bra tal och det blev så bra därför att han la ner sin själ i det på ett helt annat sätt än de vanliga valtalen. Som talskrivare sitter man med hjärtat i halsgropen när chefen får för sig att säga någonting helt ur egen fatabur. Men den gången gick det väldigt bra och det var ingen snack om att det tal han höll var väldigt mycket bättre än det tal som vi talskrivare hade förberett åt honom. Han höll ju ofta tre tal om dagen under hans sista valrörelse. Hur brukade de här valtalen vara? Ja, det gick ut på två saker. Dels att förklara att det egna partiet var bra och att motståndarna var dåliga. Och just den här valrörelsen så fanns några teman som han drev hem hela tiden. Han anklagade Moderaterna för att vilja genomföra ett systemskifte. Han visade att om man skulle dra ner skatterna som de föreslog, så skulle en massa offentliga utgifter tvingas dras ner. Och så illustrerade han det med konkreta exempel. Och då blev det liksom så att Adelsohn, alltså Moderaternas partiledare, ville skrota knattefotbollen och såna här saker. Det låter lite vulgärt och förenklat när jag säger det nu, men det var oerhört slagkraftigt då. Dessutom illustrerade han statsskulden och budgetunderskottet genom en stapel av 100-lappar. Han räknade ut att den blev då 9 mil lång och då kunde man lägga ut den till olika orter och göra små historier om det. Det låter fånigt när jag beskriver det nu, men det var ett sätt att göra ekonomin pedagogisk och begripligt för folk och det funkade väldigt, väldigt bra. Hur reagerade du när du fick höra att han var skjuten? Jag fick telefon hem sent på natten, hade somnat från statsrådsberedningen och kunde naturligtvis inte somna om. Men det fanns ingenting jag kunde göra på natten. Några kollegor jag åkte in sen
morgonen därpå till Rosenbad som då var avspärrat. Det var kallt och blåsigt, massor med människor ute. Och in i Rosenbad var det ju stormens öga. Förkrossade medarbetare, mörka kläder, totalt dödstyst. Och utanför de här människomassorna som skrev kondoleansbrev. Det var en helt surrealistisk upplevelse. Det går inte att beskriva. Vad lämnade Palme efter sig? Ett väldigt kluvet arv. Han var ju en person som på ett sätt var större än Sverige, kan man säga. För han förde in Sverige i världsdebatten på ett sätt som nästan ingen annan i svensk historia har gjort. Men gärningen som statsminister var inte 100% lyckad. Alltså, han började sin politiska karriär i uppgång när den offentliga sektorn växte, det var god tillväxt, skattebasen växte. Men 70-talet var en period av kriser när han fick backa från en massa projekt och löntagarfondsförslaget fungerade inte. Och när han så småningom kom tillbaka som statsminister så var han tvungen att lägga om den ekonomiska politiken för att få mer fason på tillväxt och ekonomi och sånt där. Det gjorde han inte med någon stor entusiasm, men han ville att landet skulle fungera. Och hela hans regeringstid blev en sorts omprövning av tidigare ståndpunkter som inte längre höll i den här nya världen. Och han brottades med det, lyckades sisådär. Men han var bra på att hålla ihop partiet. Socialdemokratin var stor på hans tid, till skillnad från idag.